välkomna. Idag ska vi testa lite nyheter. Jag har köpt lite blandade nyheter som jag såg på affären. Det är både chips, godis och dricka. Mm. Så ska vi börja med något att äta? För drickan kan ju vara bra att ha när vi sköljer ner lite sen. Eller vad tycker du? Men ska vi presentera först? Eller? Vi kan presentera när vi tar varje grej. Så vad tycker du vi ska börja med? Jag vet inte. Då väljer jag. På hemmakväll i lösvikten har de fått hem Dumle Tutti Frutti. Jag tror inte att den finns att köpa någon annanstans än, vad jag vet i alla fall. Så vi börjar med den. Och det är då orange förpackning. Så. Precis. Gillar du vanlig Dumle? Ja. Gillar du Dumle lakris? Nej. Nej, inte jag heller, men vanlig Dumle. Men nu har vi faktiskt provat Tutti Frutti, både i glass och i vanlig toalettask. Ja. Så får vi se vad vi tycker om den här. I ett godistest när vi inte smakade så här nyheter, då så smakade jag ju på Tutti Frutti. Jag kommer inte ihåg vad jag gav den. Men du tyckte den var ganska god, tror jag. Ja, jag tror jag gav den 6 eller 7. Okej, vi kör. Oj. Den smakar konstigt. Tycker du? Mm. Jag tyckte i alla fall den var god. Vanlig Dumle är godare, men den var absolut god. Jag hade kunnat tänkt mig plocka den när jag köpte godis. Mm. Jag ger den en... Vad är det, 1-10 eller? Mm. Nej, men alltså, jag tyckte den var bra. 8! 6! Ja, men då var den ändå helt okej. Okay. Här? Nej, 5. Du... 5 bara. Mm. Vad vill du ta nu då? Choklad igen här då. Det är mycket choklad faktiskt. Olli. Fast jag tror det ska vara i typ gula kanske, eller jag vet inte. Jag vet inte, gula. Det står spröda och lagom salta. Mm. Och att de heter Polly Super Crunchy. Ja, ska vi testa? Den är öppnad för det har varit någon annan som var sugen att testa innan oss. Precis. Ja, då får vi se vad vi tycker om det här. Fast det är då inte vi. Vi har då inte smakat. Nej. Mm. Mm. Tycker du det var så gott? Här, ta en till. Mm. Godare är riktig Polly. Tycker du? Mm. Ja, för vanlig Polly är ju ändå så här... Ja, men sega inuti. Det här är ju mer som en kexchoklad fast... Kina puffar ut. Ja. Nej, kexchoklad fast i bollar. Ja, men okej, vad gör det för betyda? 8,5. 8,5? Mm. Jag tyckte att Dumlen var bättre. Jag ger en 6,5. Det tyckte då inte jag. Nej. Nu kör vi på den här. Det är Haribo, eller Haribo, vad ni nu vill säga, nappar. Som är av skum. Haribo, nappar, skum står det. Testar vi dem. Och det är 3 färger här i. Det är rosa, grön och vit. Ska vi testa alla? Jag vet inte om vi behöver något. De kanske smakar likadant. Jag tog en vit. Den var inte speciellt god. Den smakar typ jordgubb. Mhm. Vi testar en annan färg med den. Nej, de smakar inte samma. Mm. Jag vet inte varför. Alltså. Jordgubb var inte wow, tycker jag inte. Jag tycker den smakar lite jordgubb. Jag smakade 2 färger. Jag tyckte bara att det blev så här sötsliskigt. Det blev ingen påstå som jag skulle gå och köpa. En 3, kanske. Det var ingen höjdare. Ja, 3. Ska vi ta något att dricka? Mm. Idag när jag var på Maxi så hade de fått 2 nya festissorter. Mm. Vad var den andra som jag inte köpte? Det var mango någonting. Men jag valde i alla fall den här kiwi ananas. Och den är dessutom sockerfri. Jag tyckte det lät väldigt så här fräscht. Får du en liten skvätt av den då? Festis kiwi ananas. Alltså det luktar jätteskumt. Det luktar inte så mycket alls, tycker jag. Ska den ha bubblor? Nej, festis har ju inte bubblor. Nej. Jag tyckte inte att den smakade så mycket överhuvudtaget. Mm. Jag hade förväntat mig mer. Det känns som en saft som man har blandat väldigt svagt. Precis. Eller vad tycker du? Väldigt svagt. Ja, det var väldigt lite smak. Jag blev besviken. Mm, men den var ändå god. Först det, så, det smakar inte jättemycket så man känner ju inte jättemycket smak. 3. 4.
4. Mm. Vad vill du testa? Jag vill testa de här jordnötsringarna. Tyckte med choklad. Yes. Står det något annat på? Nej, bara chokladdoppade jordnötsringar. Alltså jag vet inte ens om jag gillar jordnötsringar. Nej, det var just det jag skulle säga. Gillar du ens vanliga jordnötsringar? Alltså de ser inte... Ja, det luktar ju verkligen jordnötsringar egentligen. Men jag vet inte ens om jag gillar jordnötssmör. Nej, jag vet. Så här. Ja, som jordnötsring fast choklad. Jag gillar ju jordnötsringar, så. Det smakar typ någon slags nöt. Alltså, vanliga jordnötsringar är godare. Det här blev för sött, tycker jag. Gud, det känns som jag säger att ingenting är gott. Jo, dumren tyckte jag var gott. Nej, jag tyckte inte om den här. Jag tyckte det blev för sött. Jag tyckte det blev för salt. Mm. Jag vill ha med dricka, jag är törstig. Ja, jag ger den en... Jag tyckte den var... En tvåa. Den var ingen höjdare. Vad tycker du? Mm. Det var ändå ganska god. Tyckte du? Mm. Ja, vad ger du den då? Kanske 5. 5? Ja, okej. Okay. Då går vi på... Ska vi ta en chipsort? Ja. OLV har släppt 2 stycken som heter Summer Edition. Den ena, jag tycker att båda smakerna låter... Lite konstigt. Ja, men vi får se. Det här är alltså barbecue och cola, alltså Coca-Cola. Det står alltså, heja heja, nu kör vi. Chipsen du håller i är en peppig blandning av rökig barbecue med en stänk av koladryck. Den du, står det. Ja, alltså typ grill barbecue med Coca-Cola. Vi testar. De är så här räfflade i alla fall. Jag tror inte det. Ja, det smakar. Men gud, det smakar verkligen Coca-Cola. Vad sjukt. Vad sjukt. Jag blir verkligen... Alltså, första tuggan tycker jag det känns så här, ja men typ barbecue grillaktigt. Och sen så... När den liksom försvinner, då känner man, oj. Ja, Coca-Cola. Det smakar ju verkligen Coca-Cola. Men det luktar typ bara så här, men rökigt nästan som såna där, ja men typ barbecue sås typ. Ja. Vad säger du? Hade vi kunnat köpa dem igen? Ja. Ja, men det hade vi nog. Mm. Jag tror det. Mm. Det var inte så här, wow, vad goda. Mm. Men det var mer att jag blev väldigt överraskad. Jag trodde att jag skulle... Förvånad. Ja. Nej, ja, men den var helt okej. Okay. 7 kanske? Vad tycker du? Jag tror nog också 7 faktiskt. Mm. Ska vi gå på den här då? Vi gillar ju KitKat, du och jag. Ja. Och då har kommit en KitKat Zebra. Skillnaden med den här, alltså vanlig KitKat, det är ju ljus och choklad. Mira, det här är mörk och vit. Oj. Jag tror ju att jag hade gillat den bättre om det hade varit ljus choklad och vit. Mm. Inte mörk. Okej, okay. Oj, kolla vad fint. Okay. Jag tror vi delar. Varsågod. Ska vi se vad vi tycker om det här. Den smakar inte så mycket mörk choklad. Nej. Jag tycker att den smakar som vanlig KitKat. Vad tycker du? Lite mer choklad så känner man ju. Ja, efteråt. Mm. När man svalde så smakar det mer, lite mer. Det är mycket äcklig. Men om du går in i affären så ligger den här. Och så ligger den vanliga KitKaten. Vilken tar du då? Den vanliga. Den vanliga. Det hade jag också gjort. Det blir lite för mycket mörk choklad i eftersmaken. Mm. Jag ger den en... 5. 5,5. 5,5. Vad är det för dricka vi har köpt? Den heter bubbelgum. Nej, inte riktigt va? Bubble Trouble tror jag den heter. Och vem är det som har gjort den? Rocco och Jonna va? Och? Den jävla. Precis. Jag vet inte riktigt hur man uttalar det faktiskt. Om vi har fattat det här rätt så står Yoda då. J-O. Jocke och Jonna och D.A. är Daniel. Och de har gjort, ja det står här, skapade av Joakim, Jonna och Daniel. Bubble Trouble med smak av bubbelgum.
Och den finns också bara på hemmakväll. Mm. Så, ska du hälla upp? Den är koffeinfri också. För att vi visste det här för att man ser liksom namn här, så ser man så här ansikten och så står det bara liksom. Det är bilder, de heter. Och så såg jag på deras sociala medier den här sättet. Ja, för absolut. Oj, det luktar typ tuggum, sån här. Hubba bubba. Ja, exakt. Det blir väldigt sen. Oj. Skål då. Vet du vad det smakar? Nej. Tycker jag. Säg vad du tycker. Nej, men jag vet inte. Jag tycker det smakar som sånt här tugga med man tar i en automat. Så här, lägger i en krona. Tycker var, du? Ja. Nej. De är hårda. Du vet, nej. Man får in den munnen först så är de ganska hårda, stora, runda. Men den var ändå god. Alltså den här är ju godare än festisen. Eller? Jag vill tycker jag du? Köpa den igen. Nej, men alltså, jag kanske inte hade köpt den. Den är nog så här kanske lite mer barn. Men hade du haft den och sa mamma vill ha ett glas. Ja, men jag hade kunnat ta lite. Men det är ju absolut inte. Nej, den är helt okej. Okay. Mycket lukt. En sexa. Ganska mycket smak. Ja, jag håller med. En sexa. Då har vi två saker kvar. Vi går på chipsen här då. Den andra chipsen. Ja. Det är också OLD som är gjort den. Mm. En summer edition då. Här. Vill du se vad den heter? Ja, då är den här. Yes, och då står det färskost versus pepparrot. Då står det så här på baksidan. Blir denna din favoritkandidat i sommar? Den krämiga färskosten passar perfekt till pepparoten och bollen sitter mitt i krysset. Okej, okay. Pepparot, färskost. Nu trasslar jag upp den här. Trodde jag. Det är för tidigt. Vill inte skriva pizza över hela benet eller? De här är lite mer så här, finräfflade istället. De andra var ju stora räfflor på. Jag vill inte ha skor. Nej. Alltså den här luktar, vad luktar den? Den luktar som ett vanligt chips typ. Ja, som ett vanligt chips, det luktar inget. Den gillar inte du. Yeah. Gillar inte? Alltså utav de här två så var ju den andra godare. Mm. Den här. Mm-hmm. Coca-Cola och barbecue tyckte vi var godare än den här. Jag smakar tycker ju... Smakar pepparrot. Ja, jag skulle säga det. Det är pepparroten som tar över. Man ska som, man känner ju ingen, man känner ingen smak av färskost. Man känner lite lite pepparrot. De är inte starka än så. Efter slut, så är det i slutet när man har svalt. De är liksom lite eftersmak och då påminner de mig om sour cream och onion. Sour cream och onion. Ja. Jag tror inte jag hade köpt den här påsen igen. Nej. Men jag hade kunnat liksom äta dem om någon hade dem liksom så, men det skulle nog inte bli någon favorit kanske. Nej. Fyra. Ska vi ta nästa? Fyra, vi måste betygsätta först. Fyra säger jag. Jag säger två. Två, okej. Okay. Sista. Det är en Snickers fast med vit choklad tror jag, va? Mm. Snickers white. Ska jag öppna? Den var verkligen vit. Mm. Ja, den är ju så här då, såklart. Vit choklad och sen är den som Snickers brukar vara. Med jordnötter och kolla så. Ska vi se. Shit, vad den är kladdig. Jag tycker inte att det är så stor skillnad mot en vanlig Snickers. Vad tycker du? Tycker inte heller det. Fast så, jag vet inte om man gör det. Ser det här i vanliga Snickersen. Antar jag. Så ser liksom att det är halva med nötter och halva med typ någon slags, vad heter det? Ja, men typ det är choklad och lite så. Ja. Men vad tycker du om den där? Mm. En 5,5. Nej, 6 faktiskt. 6. Mm. Och jag säger 6. Så av favoriterna, av favoriterna, av nyheterna, vilken var din favorit? Jag kommer inte ihåg vad jag betygsatte då. Nej, men om du bara kollar över nu och tänker så här, just det, den var ju god. Jag ser inte riktigt. Jag tyckte nog Tutti Frutti Dumren och faktiskt de här chipsen. Jag tycker nog chipsen. Samma, de chipsen, Cola Barbecue. Och Polly.
Och pollen tycker du? Och allt det här. Men jag tyckte även Ica var ganska god. Allt har jag köpt på Ica Maxi. Förutom då Dummer Tutti Frutti och Bubble Trouble som är hemma kväll. Så allt går att få tag på Ica om ni vill testa. Och jag antar att den vi gillade minst var ju tyvärr de här chipsen. Eller de här för mig tycker jag inte var någon höjdare heller. Tyvärr så var det ju de som fick lite lägre poäng den här gången. Precis. Men det var allt vi skulle testa för nu. Ja. Så är det något ni är sugna på så spring till Ica. Kolla. Eller och hemma kväll förstås för de andra två sakerna. Och kommentarerna verkar fungera nu. Så ni får gärna kommentera videon om ni vill. Mm. Och så får ni trycka ett tumme upp. Och prenumerera. Och på Instagram heter jag Lami Mira. Där får ni gärna också följa mig. Precis, kika gärna in där så ses vi i nästa video. Hej då! Hej då!